Bättre. Ja, den är jävligt fina. Pitt fiskjävlar. Ser du? Pitt. Ser du fina? Ja. Åh, oh, det här är en stor fisk. Ja, men satan. Han är ju någon jävligt stor fisk. Han var lugn. Jag gick ner dit och ställde en ämne. Det slutade vaka lite. Och då är det stor fisk. Ja. Oh, vad är det? Vettes jävlar vilka fiskar. Pitt. Vi hade tjockt då. Vi måste dit för att vi har en hel del. Vet du vad jag var knoppt? Vad är det då? Det är det då. Du ser det som är fan som det regnar på ytan till. Jag vet inte vad fan som är det. Helvete, står ju... Det måste ju stå en... 10-15 stycken ute i strömmen där. Ja, men man ser ju schackfena på dem. Ja, nu får du prova, Mikael. Nu vill jag säga att du lyckas ta en. Då blir JSL-provet på dem. Ja, helt makalöst. Oj, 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 oj. Vilka fiskar. Det här måste fiska en stund, jag. Helvete, vilka fenor. Oj, oj, oj. Det är fisk överallt. Det står en framför sten där, 3 meter upp. Den är inte dålig. Oj, oj, oj. Den är fin om och vet du. Det är Kilos fiskar som står där. Det är ju helt makalöst. Det är vaka överallt. Oj, oj, oj.
Nej, jag måste prova. Det är roligt att han sa. Toppen nu då. Kilos. Får se vem sidan här att se. Ja.